405 eller 6208. Beräkna utan räknare. Så jag ska börja med A. Så har vi 10 upphöjt till 2. Ja, där har vi 10 upphöjt till 2. Och 10 upphöjt till 2 är samma sak som 10 gånger 10. Och sen 10 multiplicerar med 10. Så har vi 100. Ja, där har vi 100. Då får vi 200. B. Har vi 10 upphöjt till 3. Ja, där har vi 10 upphöjt till 2. Som ni ser här kanske 10 upphöjt till 3. Betyder 10 multiplicerar med 10, multiplicerar med 10. Sen 10 multiplicerar med 10 för 10 upphöjt till 2. Så har vi 1000. Ja, där har vi 100. Så det blir 1100. C. Okej, vi kan göra här på andra sidan. 10 upphöjt till 2, addera med 10 upphöjt till 3, addera med 10 upphöjt till 4. Så har vi 10 upphöjt till 2, har vi konstaterat redan, det är 10, 100. 10 upphöjt till 3 har vi konstaterat redan, det är 1000. Vi har gjort här. 10 upphöjt till 4 betyder 10 multiplicerar med 10, multiplicerar med 10, multiplicerar med 10. Så har vi 100. Addera med 1000. Addera med 10 000 betyder det. Det är 4 nollor. Så har vi 11100. Därför vi har 1000 där. 1100 blir det. Och sen vi har 10 000 där. Och det. 10 upphöjt till 5. Subtraherar vi 10 upphöjt till 3. Så nu kanske gör jag så här. Vi har 10. Nej, det är inte 10 000. 100 000. Det är 5 nollor. Det är 4. 4 är 4 nollor. Upphöjt till 3. Det är 3 nollor. Upphöjt till 2. 2 nollor. 1 000. Så har jag 0, 0, 0. Sen har jag 9. Sen 9. 99 000 är svaret.